Lacken är så dålig på hela bilen. Om ett par dagar så är den helt grön. Man kan ju tycka att jag har tagit bort lite mycket saker. Ibland går det inte så bra. Det är väl det här som kallas för att hoppa upp på hästen igen. Nu är dörrarna tillbaks. Alla bulor och den fals- och ytrost som fanns är borta. Allt som ska lackas är lackat. Och det här ska inte lackas. Det finns liksom ingen vits med det. Nu är det åtgärdat, det är fixat, det är grundat. Men det finns ingen vits för lacken är så dålig på hela bilen. Det är lacksläpp och det är omlackat på sina ställen som inte är alls något bra. Så att lägga pengarna på att först lacka den och sen foliera den på en sån här gammal bil, det övergår mitt förstånd. Så jag är klar här. Så nu har det blivit dags att foliera. Och då kommer den här bilen att ändra skepnad. Och helt plötsligt kommer det inte se ut som en skrotbil längre, vilket det egentligen gör med alla de här blandade färgerna. Som ett par dagar så är den helt grön. Det här tog ju lite längre tid än vad jag hade räknat med. Men jag är ju väldigt nöjd och det kommer att bli superfränt när det är klart. Så jag ska börja med att demontera backspeglar, dörrhandtag, allt sånt som jag kan plocka bort för att förenkla folieringen. Alltså det går ju att foliera med allting sittandes kvar, vilket alla proffs såklart gör för att det finns inte tid. Men jag har ju tid och möjlighet, så att jag kommer att demontera allt som är i vägen för folieringen i den mån jag kan. Nu är allt bortplockat som går att plocka bort. Man kan ju tycka att jag har tagit bort lite mycket saker. Och det förstår jag, för att allt är inte bortplockat för folieringen. Utan det här kan inte se ut så här. Alltså,
Det är bedrövligt. Så det kommer att bli en liten touch-up på alla plastdetaljer. Så därför skulle de bort. Den är bättringslackad på sina ställen. Väldigt skrovligt. Den har ju, som du har sett, lite lacksläpp på sina ställen. Och jag ska försöka jämna ut det där lite grann. Så jag kommer nog gå över hela bilen. Mer eller mindre där det behövs i alla fall. För att få så släta ytor som möjligt. Det lyser ju ändå igenom lite. Man kan ju inte dölja liksom allt med folien, tyvärr. Så det måste jag göra. Oftast ser det ut som att det går bra, såklart, eller det går ganska bra, men ibland går det inte så bra. Klockan är 10:09 på kvällen och jag tänkte att jag skulle bara liksom en till ska jag sätta dit, en panel alltså. Och nu vet jag inte, nu står jag inför valet om jag ska slita ner den där, sätta upp en till för att det ska kännas som att jag vill inte åka hem när det ser ut så här heller på något vis. Men samtidigt är det kanske det jag ska göra innan jag förstör en till. Men förmodligen kommer jag riva ner den och sätta upp en till innan jag åker hem. Surt där i alla fall. Det är väl det här som kallas för att hoppa upp på hästen igen. Alltså tanken slog ju mig och det grövsta att jag ville bara åka hem. Fast om jag skulle åkt hem så hade jag ju inte kunnat sova i alla fall. Så att det hade ju bara, alltså, nej, det var egentligen orimligt. Så att, men ganska fort gick det ändå. 5:10. Var det klart? Jag ska erkänna faktiskt att jag lyckades till och med, ska vi se om det syns, riva nästa vända också. Och anledningen till det här är ju för att det är för kallt här inne. Det är april, typ 4. Och det vart ju minusgrader och storm. Så jag har ju haft runt 15 grader inne. Men då kör jag ju en sån dieselkanon. Men
Jag slarvade med det. Så att det var väl bara 16-17 grader. Den här filmen blir otroligt porös. Och sen kanske jag stressar lite andra gången. Men det där får vara. Så det kommer att bli rivsår i alla fall. För tanken är att jag ska bränna rätt ut i skogen. Det kommer i alla fall att gå en massa kvistar längs sidorna. Det blev bra så. Det börjar närma sig slutet nu. Nu är båda sidorna färdiga. Så det som är kvar är den delen. Och som ni kommer ihåg så har jag redan målat taket svart. Vilket gör att där ska det ju inte vara någon folie. Och sen är det den där delen. Och sen är det ju sånt här. Sen är det små bitar förstås. Det är grillen, tanklock. Det har ju varit allt annat än lätt. Det märks att det var 2 år sedan jag gjorde det här senast. Alltså ja, det är som att cykla. Men man cyklar lite vingligt först. Och precis lagom tills man är klar med den här så kommer man ihåg hur det var man skulle göra. Nu går det ju ganska bra. Jag kommer förmodligen inte göra det här förrän om 2 år igen. Så då blir det samma resa igen. Jag är nöjd. Vi har ju den där sprickan som ni såg. Jag är lite noggrannare med värme nu. Den lever jag med. Sen vart runt gångjärnet här har jag fått... Ja, det kanske knappt syns, men det ligger en lapp och en skarv. Jag har gjort fler skarvar på vänster sida än på höger sida. Där. Och så är det en skarv där. På andra sidan är det bara den skarven. Det gjorde att jag inte riktigt får in folien i den här karosseriskarven. Den är så djup så jag lyckas liksom inte värma in den utan att förstöra den. Jag måste skära den och sen lägga i stripe liksom. Jag ska skära en tunn, smal och lägga i där. Så att andra sidan är ju mycket bättre än den här. Här har jag också en liten spricka. Jag hade lite bråttom och så rev jag upp den och så tänkte jag, nej, jag gör inte om den igen. Jag har ödslat 7 meter folie till soptunnan. Så att det är skapliga läropengar ändå. Som tur var så köpte jag för att jag visste att det skulle bli... Ja, det har sina skavanker. Tyvärr så kommer jag nog få göra om höger framskärm. För jag har gått på den lite hårt i... Nu ser den ju okej ut. I den här, syns det, i den här krympningen. Här samma här, jag la den liksom spänt över och sen så krympte jag ner den i det här. Och det är lite för brutalt. Dels så blir den här matta filmen blank. Sen vill den inte riktigt stanna kvar här i botten utan den vill resa sig. Så jag vet inte, antingen gör jag om den nu eller så väntar jag och ser hur det utvecklar sig. Och så gör jag om den då, om den blir riktigt dålig. Det här är en ganska liten bit att göra om så att det känns okej. Det är väl lika bra att göra klart de bitarna som är kvar. Det ska synas att man bara kan vika av asfalten rätt ut i skogen. Så ska det vara. Alltså det där var ju skitkul. Jag ropade hej lite tidigt. Det är väl det här som kallas för att hoppa upp på hästen igen.